Det var det 5 kills. Det var ju de här 5 kills alla skålpålen. Min vänster spelar Black Ops 2 nu. Vad så va? Jag ska bara fixa en grej. Sluta på en dörr. Kör vi. Nu kör vi! Jag så snälla inte en Team Deathmatch. Nu ska han börja köra. Se hur bra han är. Om han är bättre än mig. Försök att inte dö värsta. Jag ska köra 5 kills utan att dö. Ska jag göra. Tycker ni det han är bra eller? Jag svär lite ibland. Men det är inte så farligt. Ja. Där var han. Ja.